Då var det dags för ännu ett avsnitt av 3S, programmet där vi på Travon & Spel tar fram spiken, skrälloppet och chaset till respektive omgång. Den här gången när jag spelar in är det då V75 som gäller, det är Åby, vi har Paralympiatravets final som ska avgöras tillsammans med Kungapokalen och Drottningpokalen. Så en sportligt väldigt fin omgång. Spelmässigt ser det mycket intressant ut också och jag hoppas ju, eller vi hoppas ju med de här rubrikerna att kunna hjälpa er i jakten på 7-1. Så häng på här, här kommer spiken. Omgången spik hittar vi i V75-3. Vi går faktiskt till lägsta klassen och till en häst som vi tror är en blivande klassklättrare. Vi talar om favoriten 4 Lexus BR som vunnit 6 av 7 starter. Anser också många var den stora eller kulletta i den norska kullen, men fick ju inte riktigt till det, strulade en del och fick inte chansen i de större årgångsloppen, vilket gör att hästen enbart har tjänat 235 000 kronor. Det är alldeles för lite sett till kapaciteten han visar och vi såg bland annat på Åby i fjol när han dansade undan på 14-3 utan några som helst större problem att det här är en riktigt bra häst för klass 2. Årsdebuten var inga konstigheter. Han vann då, spetsade enkelt och vann sedan på 12-2 kort distans. Vi tror att han kommer vara bättre med det loppet i kroppen och ja, vi ser det inte som osannolikt att han kan en 13-tid i alla fall, kanske en 12-tid även över full distans. Så spets och slut i klass 2 V75-3 på 4 Lexus BR. Skrälloppet, då vänder vi oss till Kungapokalen. Vi har en klar favorit i ett hållkompsett och vi håller väl med spelarna om att det är den med bäst segerchans i loppet. Men att han ska vara sträckad på så här mycket procent, det känner vi är lite väl högt. Och i och med att han är det, vimlar det av bra och roliga sträck bakom. Om vi tar hållkompsett så har han ju tidigare haft innerspår tidigare och kunde inte hålla ledningen som vi ser här i Breeders' Crown-finalen. I Eskilstuna. Åbys innerspår är inte jättemycket bättre. Det är snäppet bättre än Eskilstuna, men det är fortfarande ett svårt spår att hålla ledningen från. Och risken finns att han blir över och i sådana fall är loppet vidöppet. Ska dra någon skräll för er också och vill gärna varna för 8 Pantocrator som står för en riktigt vass avslutning där. Galopperar ju en bit in i loppet och kom tillbaka och stod sedan för den snabbaste avslutningen av alla i uttagningsloppen. Nej, det här är fart och form så det räcker att bli över. Det var spåret som tar lite emot. Men å andra sidan, vi får 3% på 8 Pantocrator. Sist men inte minst har vi då chaset. Den här gången vänder vi oss till klass 1. Det är V75-6 och 4 Jacques Meras som när vi spelar in det här är tredjehandsfavorit till 11%. Vilket vi inte riktigt köper. Hästen gjorde comeback här senast. Stod för en fullt godkänd insats då som tvåa. Fick ju köras fram utvändigt ledaren och höll senast som sagt bara då som tvåa. Men i alla hittens namn, det var inte några supermotståndare han besegrade den gången. Och han måste ha flyttats framåt en hel del om han ska vara så pass aktuell som till tvåsiffrig sträckprocent när loppet körs. Det finns betydligt bättre hästar och till lägre procent. Så att, ja, 4 Jacques Meras. Han kan vinna, men det är absolut inget tidigt bud och det får bli omgångens chans. Summeringen är som följande. Vi spikar i V75-3, häst nummer 4, Lexus BR som vi tror leder från start till mål. Skrälloppet har vi i V75-4 där vi varnar för att ett hållkompsett är lite för mycket betrodd. Och istället vill höja en varningens finger för 8 Pantocrator till väldigt låg procent. Och så har vi till sist omgångens chans och det hittar vi i V75-6 där vi tycker att 4 Jacques Meras är sträckat på för hög på sträckprocent och inte är bland de tidiga sträckorna.